Vakna med The Voice. Tjena, tjena. Tjena. Hey. Vad jobbigt att få den hela tiden. Den kommer du få så mycket. Jag kände det på mig faktiskt när jag skrev låten att den här kommer jag få, jag kommer få leva med. Får äta upp det här. Liksom. Precis, men det är det värt. Ja, vem är Byss? Eller Andreas är du ju då egentligen. Precis, Andreas Byström, 28 år, från Sala. Mm. Musiker, låtskrivare, sen ett gäng år tillbaka. Hur är det att växa upp i Sala? Det är tryggt. Är det det? Ja, absolut. Eller ja, det är ju en, det är en väldigt, väldigt liten stad. Hur många invånare? Det bor 12 000 i staden och 25 000 i kommunen. Okay. Om jag inte minns helt fel. Så det är en liten stad, så det är, alla känner ju alla. Liksom, så det är ett litet så här ställe som i alla fall jag som skidåkare på väg till fjällen har passerat många gånger. Känner man det när man bor i Sala att här stannar man bara till och drar vidare? Absolut, men det är om man träffar någon som, alla är från Stockholm, och så säger man att man kommer från Sala, då är det, ja just det, då åker man förbi när man ska upp till skidor. Det är det man bränner förbi och kanske tar en börjare. Precis, precis. Ja. Du, hur började ditt musikintresse då i Sala? Det var... Jag hade kompisar som byggde en hemmastudio i garaget hemma. Och sen på den tiden så var det alltid så att det var jag som tog med skivorna till festerna, som var lite DJ. Ah. Och på den tiden också så då var hiphop väldigt, väldigt inne. Så man rappade alltid på fester och det var liksom, det var sån kultur. Och då tyckte de att fan, du borde komma hit till våran studio och spela in lite här, för du kan ju det där. Du stod och freestyla? Ja, lite sådär. Ah. Men det var många år sedan som sagt, vad jag skulle inte fixa. Jag säger väl inte. Du bara, nej, så bra var jag. Var det inte svårt att ta steget från att spela någon annans låt till att göra egna låtar? Jo, faktiskt. Men man tog ju mycket influenser i början och sådär. Så det var ju inte riktigt ens egen musik. Aha, efter det tar. Men det tar ju att hitta sin egen stil. Liksom. Man kan inte bara födas med den, utan man testar lite olika grejer. Och sådär. Okay. Men om man går i Sala och frågar man så här, Andreas Byström, vet du vem det är? Då har folk koll på dig. Det tror jag faktiskt. Ja. Absolut. Tänker du bli kvar där? Kan man bli kvar där nu när du är på väg att bli så här kändis och så? Alltså jag har ju bott i Stockholm i snart 3 år. Ja, det är så. Ja, precis. Och sen, jag har inte bott i Sala sen... Ja, jag flyttade därifrån 2004. Så flyttade jag till Karlstad och så bodde jag där ett tag. Och sen flyttade jag tillbaka till Sala och sen flyttade jag till Stockholm. Då. Men absolut, Sala är en jättefin och mysig stad. Men jag tror att det är en bra stad och där barn växer upp, om man ska uttrycka det så. Lugnt och städat. Du har ju en karriär i vårt kära grannland Norge. Stämmer också. Bra. Mm. Du är nästan mer känd i Norge än i Sverige. Jag skulle nästan vilja påstå det faktiskt. Hur kommer det sig då? Jag gjorde ett samarbete med Norges kanske största rap-pop-grupp som heter Erik och Chris. Ja. Som har varit väldigt, väldigt framgångsrika de senaste åren. Så vi gjorde en låt som heter Ölbrille som faktiskt har sålt 4 gånger platina. Wow! Så det är lite häftigt. Så det är ölbrillor. Så det måste ni gå in och kika på. Men är det ölbrillor på svenska? För bärs betyder ju bajs på norska. Så det är inte nej, det är inget sånt. Briller? Nej, det är ölbrillor. Det är att man kanske får lite sämre syn när man dricker, skulle man kunna uttrycka sig. Ni får gå in på YouTube och kolla. Bys, fit, Erik och Chris, ölbrillor. Där hittar vi det. Alldeles strax ska vi göra ett litet salatest med dig då. Och kanske just den här invånarfrågan dyker upp där. Får vi se hur rätt du hade. Live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice.